God morgon och hjärtligt välkommen till Kökets middag. Idag ska jag laga en favorit till vardags som många lagar hemma, och det är spaghetti och köttfärssås. Jag kommer göra en variant som jag kallar för barnens köttfärssås. Jag kommer minska mängden kött i såsen men ha i massa härliga grönsaker som jag kommer smyga in i såsen. Jag kommer mixa dem fint, fräsa dem. Man kommer knappt märka av att det är zucchini, morötter, purjolök i såsen. Och det här är ett perfekt sätt att minska köttet och få i barnen massa härliga grönsaker. Jag sätter igång på direkten med att mixa mina grönsaker. Det här är massa härliga grönsaker som kommer ge jättegod smak till köttfärssåsen. Jag grovhackar dem och sen kommer jag mixa dem fint i min mixer, och jag kommer mixa dem i omgångar. Jag vill inte mixa grönsakerna tills de blir en puré. De ska liksom kännas fint hackade. Om du har kräsna barn och försöker smyga in grönsaker i maten som vi gör här idag, se till att fräsa den ordentligt. Jag tycker grönsakerna smakar mycket bättre då. Ha i mycket vitlök, det ger en god smak. Alltså barn, trots att de är kräsna, de gillar smaken, de flesta i alla fall. I med goda kryddor, fräs allting noga, låt det puttra en stund om du har tid. Då blir köttfärssåsen extra mustig. I med torkad oregano och torkad basilika. Fräs det ordentligt. Det är det som är grejen. Man ska fräsa allting ordentligt för att ge det en god smak. Och sen så kommer jag även ha i paprikapulver och tomatpuré. Fräser det lite till. Och sen kommer jag ha i krossad tomat, lite vatten. Låter det puttra under lock tills såsen blir härligt mustig. Och under tiden kommer jag koka pastan. Jag kokar spaghetti. Det brukar vara en favorit hos barnen. Och köttfärssåsen puttrar för fullt. Den ska få puttra i minst 30 minuter. Gärna längre om du har tid. Då blir den extra god. Och snart är maten klar. Kalla på barnen. Be dem duka. Snart är det dags att hugga i. Alltså den här köttfärssåsen är så härlig. Den doftar fantastisk. Och den smakar ljuvligt. Mina barn kommer älska den här. Jag hoppas att dina barn också kommer göra det. Du måste testa den, och receptet, det hittar du på köket.se. Hej då!